推不跑的好大。什么？Våning 8. Byter is på plan 7. Våning 7. Jävlar vilken stor! Ja, den där var väldigt stor. Helvete! Jag får ta på i alla fall. Jaha! När man trycker på K så öppnar det kodläge. Nu vill han att jag ska trycka en kod på knapparna. Öppna dörren igen. Helvete, vilken start. Ja, den. Den måste man kolla taket på. Åh, gud, vad läskig. Entrévåning. Vad är det för kod i mitt? Vi kan ju pröva mig på. Jaha, men det finns inga 9 på den här planen. Thank you.